Nej, han har stått i mål. Det är bra Simon! Härligt! Det är gammalt.
Thank you.
Thank you.
la courbe. Allez, bon, Simon. Bra Antonio, kom igen. Osman. Det är bra. Marcus!
5-4 nu. 5-3? 5-4. Vilka har gjort det fjärde hos oss då? Jag kommer inte ihåg vem som gjorde det. Har vi gjort två? Har vi gjort tre andra? Nej, jag var inte. Då är det en anteckning. Ja, jag tycker det. 5-4. Var det fyra? Ja. Ja. Ja, Marcus. Yeah.
Det var mycket bra. Bra, Ale. Det var så. Vem var det då? Mattias.
Det är 3A, hitta sikt i 3 eller 3A. Ja, det är mitt som att vika. Nej, men det är samma hus. Det är på det är, ska säga, den sidan som öppnar mot hotellet. På den sidan. Jaha, ja. Ja. Ja, så det har runt här. Ja, det kommer lite osäkert.